Jag heter Stina Fröberg och jobbar som audionom på Åbolands sjukhus. Min grundutbildning är sjukskötare, men jag har studerat vidare till audionom och jobbar med hörselrehabilitering. Patienter som kommer till oss kommer via hälsocentralen med remiss. Patienten kanske har upplevt att det är besvärligt att höra tal när det är mera människor, eller anhöriga klagar att TV:n är väldigt högt på, eller det är besvärligt att höra till exempel dörrklockan. Det som är viktigt när man kommer till öronpolikliniken är att man är motiverad och själv har funderat att man är intresserad av den här hörapparaten. Vi rekommenderar att man reserverar ungefär 1,5 timme tid till det första besöket. Då träffar man först vår öronläkare. Jag är Johanna Kallinen, jag är öronläkare här på Åbolands sjukhus. Min uppgift är ju närmast det att jag undersöker öronen. Undersökningen tar ungefär 10-15 minuter, beroende förstås på hur mycket frågor patienten också har. Om det finns vax i örat, så det ska man ju putsa bort. Och sen också så granskar man hur örongången ser ut. Sen fortsätter ju audionomen och där hos henne så tar det betydligt längre. Undersökningen tar ungefär 30-40 minuter. Vi börjar med att sätta hörlurar på öronen och undersöker öronen var för sig genom att ge pipsignaler i öra. Personen man undersöker klämmer på en svarsknapp för varje pipljud som kommer i luren. Så gör vi taltest och undersöker också hur man urskiljer ord. Ibland kan det vara väldigt svårt att urskilja det här pipet. Så det är viktigt att, fast det är mycket, mycket svagt, att man klämmer för sådana ljud som man anar att eventuellt hörs. Så där så är hörselundersökningen gjord. Och resultatet är här. De här röda bollarna här, det är högeröra. De här blåa kruxarna så är vänsteröra. Och ju lägre ner de här bollarna och kruxarna är, så desto sämre är hörseln. Bästa nyttan är om du har apparater i båda öronen. För då blir talet jämnare och det är lite lättare att urskilja tal, speciellt så här i en bullrig miljö. Då beslutet är gjort att det blir frågan om hörapparat, så tar jag modell av örongången eller båda örongångarna om det blir apparaten i båda öronen. Jag sätter först ett blommor i örongången som fungerar som stoppare, att den här modellmassan inte går för djupt in i öra. Så blandas det en massa som sprutas in med spruta i örongången. Den här massan stelnar ungefär på 5 minuter. Under den tiden så försvinner hörseln helt från öra, eftersom massan är så tät att den släpper inte något ljud där omkring. Av den här massan så tillverkas då öroninsatsen som för ljudet in via hörapparaten. Det finns olika typer av hörapparater. Det är hörseln och också örongången som mycket bestämmer hurdan typ av apparat man väljer. Det finns den typen som apparaten kommer hit upp bakom öra. Hörapparaten fungerar alltid med ett litet batteri som räcker ungefär 2-3 veckor. När batteriet börjar ta slut så börjar hörapparaten ge en varningssignal i öra, så att man är förberedd att småningom byta batterier. Ljudet går från hörapparaten genom en liten slang och in i öra via en öroninsats som håller den på plats. Insatsen finns det en ljudkanal varifrån det förstärkta ljudet kommer och en luftkanal som också släpper in luft in i örongången. Hörapparaterna idag är digitala, vilket betyder att de är automatiska och förstärker ljudet enligt patientens hörsel. Man kan sätta in specialprogram som till exempel om man sjunger i kör eller själv spelar något instrument, kan man sätta in ett musikprogram.
Eller så kan man göra apparaten helt automatisk, att man inte själv behöver justera någonting. Det finns också möjlighet att justera volymen i hörapparaterna. Sen finns det hörapparater som kommer in i örongången. Om man har väldigt stela fingrar, att man till exempel har någon grundsjukdom som gör att det är svårt att handskas med små delar, så då rekommenderar man inte den här lilla hörapparaten som kommer in i örongången. När man kommer på första besöket så försöker jag ju få gjort så mycket som möjligt och ger tiden färdigt för utprovningen av hörapparat. Den utprovas en så där ungefär en månad efter det första besöket. När man kommer på för utprovning så tar det ungefär en timme. Vi justerar apparaten och så lär jag hur den fungerar, hur man sköter den, byter batterier, hur man får den i öronen. Efter det så får man hem apparaten på prov för ungefär 2-3 månader så att man vänjer sig vid ljudet och hinner vara i olika situationer, kanske gå på teater eller kyrkan. Patienten betalar poliklinikavgiften första besöket när man kommer till öronpolikliniken. Efter det är mina besök alltid gratis. Hörapparaten kostar ingenting åt patienten. Batterierna så hamnar man skaffa själv. Hörselrehabiliteringen innefattar vanligen 3 besök. Första besöket när man träffar öronläkare och audionom, gör hörselundersökning och planerar rehabiliteringen. Det tar ungefär 1,5 timme. Följande besök så blir om ungefär 6 veckor. Då man provar ut hörapparaten. Det kostar ingenting för patienten, men i tid så tar det ungefär en timme. Och tredje gången träffas vi när man har hunnit prova apparaten ett par 3 månader. Och det räcker också ungefär en timme. Efter det så har vi kontakt efter behov. Så att alltid när det är något bekymmer är det viktigt att man tar kontakt hit. Om det gäller att apparaten klämmer eller man tycker att hörbarheten är dålig eller hörseln har ändrat, vi borde kolla hörseln. Samarbete är väldigt viktigt, att alltid ta kontakt. Vi kan träffas hur många gånger som helst och justera på apparaten.